Maestrofyrens plan. Maestrofyrens plan. Och ringning. Nu går vi nu Valhalla vägen fram. Let's go down. Valhalla vägen. Valhalla vägen. Here you can cut your hair. Yep. And became a skinhead. 250 långt, 280. Sushi. Sushi bar finns det tamma sjutton överallt alltså. Ja. Det var det gick det så här då. Ja, det gjorde jag knappt. Jag kommer inte ihåg. Men det har varit så bra. Ja. Ja, det kan inte finnas så här. Det var bara en ren jävla tur av andra. För när jag filmar. Då såg man inte detta här. Alltså. Ja, men jag hade inte upptäckt vakten då. När du filmade så hade vi väl upptäckt vakten. Då var vi ju rädda. Jo, det såg vi flerken. Ja, du får skita på. Fast vi såg vi flerken. Ja, vi får kasta vatten på. Det är så att jag har fått åka hem ensam. Eller hur? Jo, hej Susanne. Eller att jag får åka hem ensam. Nej, men jag hade inte gjort något. Hej Susanne, det har hänt en sak. Jim kommer inte hem ikväll. Jag ska sova på polisstationen i Huddinge. Det är ett bra minne. Ja, det har varit ett bra minne. Men den slår sitt hår. Vad sa du? Men den slår sitt hår. Nej. Ser du koncentrationen nu då? Nej. Inte jag heller. Snart går det ner. Ja. Snart så. Men om det här blir bra filma. Ja, nu ser jag den här. Nej, inte. Tänk att vi ska högst upp den. Vad ser du? Jag ska första åka ut som gott på 30 sen. Ja. Nej, det är så. Vad är det som gör då? And we're going up there. Där uppe kan man kanske se till Blackeberg om vi har tur. Ja. Frågan om det finns en busshållplats här. Det går en buss ut till Karlsbergsbron. Vi kan ju gå en bit här och titta, annars så snäddar vi sen. Vad tar det att gå dit? 20 minuter. Så jävla långt som det ser ut. Det är inte så långt som det ser ut. Det är mycket vackert. Snabbt man får filma. Guards. Var det? Är hårdbevakat. Security guards. Ambassadområdena. De är hårdbevakade. Ja. Det här måste vara bussvägen till Falkenstorn. Ser du någon buss där? Jag skiter i det. Jag åker buss tillbaka. Nu är dina buss. Ja, det är bättre än att gå. Åker du buss? Får du en buss? Ja. Ja, valfritt innan. Mm, exakt. Om du inte redan har en, då får du en buss av busschauffören. Ja, tack. Oavsett vad, oavsett om det är en kvinna. Ja, det kan jag ta. Det är väl det. Eller bla bla bla. Det gick jag förra gången, vi kunde knappt gå. Vi vände efter halva vägen. Is och snö och det. Ska du ha det? Nu gav vi Jim upp. Då gav vi Jim upp. Ja. Ingen buss. Nej. Jim har gått nu, Chris. Jag ska komma där, kolla. It's an airplane. It's an urn. Det kanske likhet mellan en motorcykel och en örn. No. Örn. Ja, det var ju bra. Se några roliga historier själv då. Nej. Nej, du ser. En ros. Låt en röd liten ros. Vad händer nu då? Den filmar. Gör den nu? Det går då? Det går ju. Nej, det är ingen sån som ska göra.
Jimmy har en ny tröja idag. Jimmy har fått en liten gammal tröja i förskott på sin 18-årsdag. Därför Jimmy ser extra glad ut idag. Så här glad är Jimmy idag. Svar batteri så vi kan ta korten och filma där uppifrån. Goodbye. Var är flygplanet eller örnen? Say goodbye. Bye bye. Bye bye. Let's go. Vi ska till utsikt börjar vi med då. Jaha. Ska vi se här. Här tror du att den här. Jag kan ju filma där. Du borde ju flytta sig den där. Ja, titta. Coolt. Det ser ut som ett höghus, eller hur? Om man tittar in i kameran. Är du rädd, Jimmy? Håll kameran still nu. Fortsätt! Nej, men slutar du filma nu? Ja. Landning 30. Ja. Jag skulle locka mig då. Ja, min också. Ja. Det låter blivit det. Får du slänga föremål? Ja, men. Jag trodde väl att du skulle komma hit med någon metro, vet du. Ja, jag glömde kameran nu. Jaha, Blackeberg. Det får vi inte se, vi inte ens. Ja, det gick ju den där vägen nere, då. Den är det äckliga Djurgården. They got the pool. Där är det så här. Vad dåliga som de är. Eller hur? Jag vet inte. Det här är inte på något lån. Nej, det ska du börja med. Då får du en hobby. Ska börja heja på AIK. Stämmer vi här och nu? Jimmy är AIK. Heja på något. Jimmy är AIK. Jimmy är ingenting. Han är AIK. Nej. Jimmy är ingenting. Vad har vi den där båten då? Jimmy är ingenting. Jag vill lida ingen bro. Det var lite folk här. Jag löser mycket. Här skulle du jobba, tycker jag. Går du ner och sälja paletter? Hur svårt är det då? Det är inte så svårt. Det här är bättre att ta på sig, ja. Det ser man när det gäller grannet. I och för sig. Cookie, tea, juice. Så börja. Så. Hur? Hej, vad det går. Ah, mister. Får inte missa. Nu ska vi vara med hela vägen ner. Får inte missa nu. Inte för att köpa och missa nu. Där. Och nu slår du lock på mina öron igen. Ja. Gör det för dig också. Nej. Vad bra att hon sa det. Men du tog det. Där har han. Det är bra.
nästan. Nej, inte alltid.